Silverruda. Silverruda. Gable. Prussian carp. Carassius gibelo. Det fornnordiska namnet på silverruda är Silverruda. Utseende. Silverruda har en hög och bred kropp med lång ryggfena. Med en sidolinje som sträcker sig över 27 till 32 fjäll. Och har en tydligare fåra i spetsen på sin stjärtfena än en vanlig ruda. Och silverrudans färg kan variera från silvrig och guldaktig. Utbredning. Silverrudan finns naturligt i Ryssland och Kina, men har nu börjat sprida sig västerut. Kanske har den rymt från odlingar eller utplanteras. Den förökar sig lätt och har stor påverkan på de miljöer den kommer till. Silverrudan är väldigt konkurrenskraftig, så den sprider sig våldsamt i södra Östersjön och på Gotland. Ekologi. Ganska revirhävdande, men är villig att migrera när det passar sig. Kan migrera i jakt på nya mat- och levnadsutrymmen. Få fiender, för den stöter våldsamt bort andra konkurrenter, även de större rovdjursfiskarna. Leken sker dagtid i tre omgångar under perioden maj till juli vid en temperatur på 18 grader, och de lägger sina ägg så att de klibbar fast sig på växter. Här är ett par exempel på vad en silverruda äter. Sportfiskerekord. Runt 3030 gram på Gotland. Sportfiskemetoder. Isfiske, spinnfiske, trolling, flugfiske, metfiske, troligen pimpel.